vardagens program här. Psykologiscenen som är ett samarbete mellan Psykologiguiden, Natur och kultur, Modern psykologi och Svenska Dagbladets idagsida. Och vår första programpunkt idag här handlar om tonåringar och hur man kan prata med dem. Det kan inte så lätt alla gånger. Nej. Här för att tala om det är Lotta Skoglund och Liria Ortiz som har skrivit boken Lyssna din tonåring. Varmt välkomna. Tack. Tack så mycket. Då börjar Lotta. Jag börjar. Ja, Lotta Skoglund heter jag. Jag och Liria är här för att prata om vår bok Lyssnar din tonåring. Den är skriven utifrån våra erfarenheter av att jobba med ungdomar och familjer där olika typer av beteenden kan skapa problem i kommunikationen i familjen. Och i värsta fall när det handlar kanske om alkohol och droger och andra typer av allvarliga problembeteenden till och med handla om hälsa och livet. Och det gör någonting med oss, ja, människor och som föräldrar. Och det kommer Liria att berätta lite grann om hur vi kan tänka kring det. Men en kort bakgrund av mig då, som är psykiatriker och forskare inom neurobiologi. De här tonåringarna, är det bara en period av livet, 8 år mellan 12 och 19, som alla andra, 8 år som vilka som helst av vårt liv? Eller har naturen tänkt någonting med de här åren? Är det någonting speciellt som ska hända eller som är syftet med att det kan vara så här turbulent och för många besvärligt? Jag tror ju det som forskare och jag tycker att jag ska försöka leda det i bevis. Det är nämligen så att hjärnan, om vi röntgar en tonåring, om vi röntgar en 15-åring, så ser den hjärnan ut ungefär som din och min och vilken som helst. I storleksmässigt, men den är långt ifrån färdigutvecklad. Man kan säga det att de väsentliga delarna av hjärnan, belöningscentra, lustcentra, frontallob, hörsel, syn, motorik, allt är på plats. Men det handlar lite grann om, det är ungefär som att ha en fantastiskt fin, stor röd sportbil på uppfarten. Den står där, men muttrarna är inte ihop. Skruvade ännu, vi har inte dragit ledningarna, bromsen är inte inkopplad. Och i det läget så kan man förstå som förälder den här oron av att putta den här fina bilen ut för garageuppfarten ner på E18. Och lite så är det faktiskt om man ska uttrycka sig slarvigt kring tonåringens hjärna också. Det är väldigt viktiga processer som ska ske under de här åren. Och det har naturen tänkt ut vist för oss. Alla saker är på plats, men vi ska trimma in vårt sociala, ja, vi ska lära oss hur vi ska leva med varandra. Därför att, vad ska vi göra under de här åren? Vi ska ta oss ifrån den gruppen som vi är genetiskt besläktade med. Ta oss ut på en ganska vådlig resa. Och i bästa fall bli upptagen i en ny social, ett nytt socialt sammanhang. Vi ska bli accepterade av våra jämnåriga för att kunna starta en ny liten koloni. Och tittar vi på våra närmsta släktingar, rhesusaporna, så är det 40-50% som går under på den här resan. Och då är det ganska bra att konsekvenstänket inte är färdigt, att man kan vara beredd att ta lite risker, för annars så tror jag att man ska inte ta de där oddsen. Då sitter jag kvar hemma hos mamma och pappa hellre än att ta en 50% risk att jag går under på den här resan. Så det är en otroligt viktig del som vi behöver göra evolutionärt ju, för att sprida oss och fortleva som art och ras. Och då kan man fundera på det här konflikterna då som kan uppstå i familjer. Det kanske naturen kanske har en tanke med det här och det kanske inte är något fel på våra tonåringar och på våra ungdomar när vi bråkar och skriker och rasar mot varandra. Det kanske är så att man är faktiskt biologiskt förprogrammerad för att tycka tvärtom. Och man kan tänka kring det angående det som vi som vuxna då ibland förfasar oss över eller oroar oss över, att våra ungdomar tar sådana risker, tar sådana irrationella beslut, om de verkligen är det. Utifrån det här perspektivet så skulle det nästan kunna vara farligare att säga nej till någon konstig häxblandning och några piller på en fest än att gå med mamma och pappa och en lillebror som har en töntig mössa på sig på stan och träffa några jämnåriga. Man kan sätta det i relation till det och förstå lite grann kring, utifrån den biologiska kontexten, vad ungdomar och tonåringar håller på med. Men så vet vi också att fastän vi får det bättre och bättre så mår våra ungdomar sämre och sämre. Och vi var inne på det tidigare här på den tidigare punkten. Och framförallt så vet vi det att de ungdomarna som börjar använda alkohol och droger tidigt i livet, om vi följer dem framåt i tiden, så är det de som har störst risk att fortsätta att ha problem framöver. Trots att vi på samhällsnivå lägger väldigt mycket resurser på de här ungdomarna. Så det är någonting i den utvecklingen som vi måste hjälpa vissa av de här ungdomarna med. Och hur ser det ut då?
Det glädjande i det här för oss som jobbar med missbruksfrågor hos barn och ungdomar, det är ju att alkoholkonsumtionen och även drogkonsumtionen faktiskt, alkoholkonsumtionen är historiskt låg. Och det är inte så att det verkar som att våra ungdomar använder droger istället, utan även drogkonsumtionen håller på att gå ner på nationell, på gruppnivå. Det här är siffror från Centralförbundet för alkohol- och narkotikaupplysning, där ser jag att 40% av barnen i årskurs 9 har testat alkohol och 75% i gymnasiet. Men det är oerhört stora lokala variationer i både användarmönster och attityder. Vilket gör återigen att vi har en grupp av ungdomar som vi har en största stor anledning att vara extra oroliga eller varsamma med. Och när det gäller narkotika så ser det ungefär som ganska plant ut också. 18% har testat narkotika. Och en sak som jag tycker är oerhört viktig apropå det här med att tala om de här frågorna, det är ju att vi måste ju komma ihåg att tygla vår rädsla, att hejda våra reflexer, att kommunicera vår oro. Och komma ihåg att det är vanligare att man inte använder det. Alla ungdomar testar inte. Det hör inte till en normal tonårsutveckling. Utan det här är varningsklockor som ska gå igång. De ungdomarna som vi kan fånga upp i det är de vi ska vara extra varsamma med. Sverige har fortsatt ett internationellt lågt användande. Och som jag sa, varningsklockor. När vi upptäcker och när vi oroar oss för våra ungdomar och de ungdomarna som vi misstänker, tror eller kanske vet använder alkohol och narkotika, så är det en varningsklocka som ska gå igång. För de ungdomarna ser vi statistiskt har mycket flera andra riskfaktorer också. De mår sämre psykiskt, de har sämre psykosocialt. Så att det finns en extra stor anledning att hitta dem och hjälpa dem. Och det är här våran bok lite grann kommer in. För det är vi nog ganska överens om allihopa. Att den här oron drar igång, varningsklockorna går igång och det är rätt. Men det är också när varningsklockorna går igång som vi kan riskera att agera med vår rädsla och med våra impulser. Och ibland, i värsta fall, driva in ännu mera distans mellan oss. När vi egentligen vill mötas i ett samtal och få vara med och få hjälpa. Och vi vill vara med och få hjälpa våra ungdomar under den här resan när hjärnan ska kopplas ihop. Vi ska vara deras ställföreträdande frontallob ända tills de blir 25. Om vi ska kolla på forskningen när den är liksom färdigutvecklad och ihopkopplad med resten av impulsstyrningen, lustcentra, känslocentra. När vi har vi mera liksom utvecklat konsekvenstänk. Och vi vet att det vi mäter idag, det är inte nödvändigtvis så att det går att ställa i relation till det vi mätte på 70-talet eller 80-talet. Så vi behöver också se att våra ungdomar har ett annat utbud av dels att den cannabisen som de röker idag, den är starkare. Det finns ett helt annat utbud av tillgång på nät att handla droger eller läkemedel på nätet. Så vi har en anledning att känna en omsorg om våra ungdomar. Vi har oftast en stor ambition att göra det, att få igång samtal kring det här. Och ibland så går våra rädslor igång, vilket gör att de här samtalen inte flyter så lätt som vi hoppas eller blir så fruktbara som vi hade önskat. Och det är den andan som vi har skrivit den här boken, där vi försöker beskriva två stycken olika modeller som vi faktiskt i vården använder oss av och som mycket av de behandlingsmodellerna faktiskt bygger på. Och det har vi gjort genom olika typer av dialogexempel och förklaringsmodeller. Och då tänker jag nästan att jag ska lämna över till dig, Lydia. Tack förlåt. Jo, och frågan är den här. Tänk på den här situationen. Tänk att ni har kommit överens med er tonåren om att okej, kära, du får komma hem klockan 12 idag. Och vi säger att tonåren kommer klockan 2 på natten. Ni är jätteoroliga. Vad har hänt? Oj, tänk på alla faror som finns där ute. Och min fråga är, hur många av er säger till er tonåring, oj älskling, jag var så jätteorolig för att du kom 2 timmar för sen. Kom, ge mig en kram. Eller hur? De allra flesta av oss, den vanliga reaktionen, är varför har du kommit så sen?
Vi kom överens att du skulle komma hit klockan 12. Vad är det? Och nu är det utegångsförbud. Och nu kommer du aldrig mer att... Det är det vanliga regionen. Problemet som vi har där, det är mänskligt. För att istället för att säga, just nu är jag jätteorolig. Den regionen är du kommer aldrig att göra den här. För annars kommer jag att mörda dig. Det är det vanliga. Och vad är det vi förespråkar? Om vi säger att det här händer, den första är att säg ingenting när tonåren kommer klockan 2. Det låter jättekonstigt och emot vår natur. Men samtidigt är det som kan hjälpa oss att kunna lugna ner oss, låta vara inne på att panloven börjar fungera en gång till. Och då kan vi ta itu med den här att okej, nu ska vi prata om det här, om det som händer i natt. För att kom ihåg, klockan 2 det brukar inte bli så där. Utan okej, men såklart, vi kan behöva träna. Och vad är det som vi har skrivit om i boken? Att det finns olika saker som vi kan göra. Den första, och det låter väldigt krångligt, är att hejda räkningsreflexen. Vad är räkningsreflexen eller korrektionsreflexen som också kan kallas det? Det är att kunna sätta stopp för sig själv. För att kom ihåg, ni har rätt. Tonåren har kommit 2 timmar senare än vad ni hade kommit överens om. Men att ha rätt, det ger inga garantier för ingenting. Så ibland tror jag man har rätt i stunden, det klokaste är att hålla käften. Okej, just nu har jag rätt, men just nu ska jag vänta. För att när ni gör det, då kan ni förbereda er bättre för att ha den där dialogen. Att kunna ta frågan om vad hände igår. Vi kom överens om det här. Det blev inte så. Vad kan vi göra av det? För att samtidigt, det är den här. När vi gör den här, när vi istället för att börja säga vad som gäller en gång till, för att kom ihåg att det har ni redan gjort, och det här inte fungerar. För att huvudet kontenta är den här. Och ni börjar skrika och säga, du ska komma från och med nu, bla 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 bla. Fan, gör det. Problemet är att de allra flesta gånger fungerar inte. Och det är en varningssignal. Det jag gör just nu funkar inte, så jag måste göra något annat. Och vad är den där något annat? Det låter väldigt enkelt och det är jättesvårt. Det är den där, jag har lust att säga att du ska från och med nu. Men okej, andas djupt, ta det lugnt, vänta en stund. Nästa dag börjar ställa frågor. För att frågor ökar motivationen till att nästa gång sannolikt blir det på ett annat sätt. Vad hände igår? Vi hade sagt att du skulle komma hem klockan 2, det blev inte så. Berätta mer. Okej, hur kan vi nästa gång förebygga, göra så att det blir annorlunda? När vi har gjort det, och kom ihåg, här är också återigen vi återkommer till korrektionsreflexen. För att här är det viktigt att så fort honoren säger jo, men det var så att min kompis mådde dåligt. Men då borde du ha ringt mig. Vadå att du skulle stanna där om din kompis mådde dåligt? Och då, det är återigen lugn. Och mera frågor. Vad hände din kompis? På vilket sätt var viktigt för dig? Hur kan du göra? All den där. För att du kan, som sagt, börja arbeta mer med motivation. Och sen någonting som kan låta lite konstigt. Vi kallar det för att framkalla förändringsbrottet. Vad menar vi med det här? Tonåren kommer att säga massor med saker. Många saker kommer att låta för er som ursäkter. Några saker kommer att vara i linjen med att tonåren ville komma hem klockan 2. Och vad vi menar är att istället för att fånga upp och börja diskutera om de saker som vi tror vi känner att tonåren inte har rätt, att
förstärka, framkalla mer att de saker som tonåren säger som är i riktning med att ha kommit hem klockan två. Och jag kan läsa era tankar. Jag vet att ni tänker, men vadå, Liria? Det är inte någon idé. För att tonåren kommer att säga, men kommer inte att göra. Och delvis har ni rätt, men delvis har ni fel. Och på vilket sätt har ni fel? På det här viset. Tänk på att det vi säger själva om saker som vi vill säga och göra har mycket mer kraft än vad andra säger. Och kom ihåg när ni var tonåringar, här har vi två, så det är inte riktigt, men perdona, de flesta av oss har gått förbi den åren. Och då det är att komma ihåg den här, att hur mycket lyssnade vi på våra föräldrar? Väldigt lite. Antar jag. De allra flesta lyssnade inte så mycket. För att de vuxna var i en annan dimension, i en annan planet. De kunde aldrig förstå vad vi kände, vad vi tyckte. Och de tonåringar idag upprepar samma beteende. Det är ingenting konstigt med det. Därför är det så otroligt viktigt att när vi tänker på den här andra delen, att vi väljer våra strider. Och vad menar jag med den här? Jag vet att ni kommer att reagera när jag säger så. Men tänk att ni har pratat om att städa rummet. Ni har sagt tusentals gånger att du måste städa ditt rum. Och då går ni in i rummet och tonåring enligt egna kriterier har städat rummet. Men säg att den här var till exempel ni brukar och ni vill att det ska vara så. Men tonåring har gjort på sitt sätt och har lagt det in så. Vad är den vanligaste mänskliga reaktionen? Den här är inte unnat för att du har inte gjort som jag ville. Och vad är konsten då? Att utmärksamma att tonåren har gjort vad tonåren har kunnat. I det här fallet har lagt koden på det här viset. Och det är otroligt svårt. För att vår hjärna är programmerad för att utfatta, utmärksamma det som inte fungerar. Det är en hjälpmekanism. Men samtidigt, på det viset utmuntrar vi inte tonåren att fortsätta med det här beteendet. För att vad kommer att uppleva? Men du är aldrig nöjd. Jag städade. Jo, men du städade inte här, titta. Jo, men titta resten. Jag har städat hela rummet. Men du har inte städat där. Och vad är konsten då? Att omvandla den här så att vi kan utmärksamma. Älskling, vad roligt. Du städade där, älskling. Vad fint. Och det är den här som är det viktiga. Och jag vet, det är en jättestor utmaning. Att kunna göra på det här viset. Men samtidigt det är det som kan ändra vår kommunikation till dem. För att en sak som ibland Lotta och jag får många frågor, men hur ska jag göra för att min tonåring ska förändras? Och de blir väldigt frustrerade när vi säger, nej kära du, det är du som ska förändras. För att visst, vi vill alltid säga, det är de som. För att när vi ändrar vårt sätt att kommunicera, då kan vi nå andra resultat. Om vi fortsätter alltid med samma beteende, tyvärr. Så det är en stor varningssignal. För att ni behöver inte ens tro på mig. Tänk på den här. När ni gör någonting som fungerar, då fortsätt med det. Men när ni gör någonting som inte fungerar, då är det dags att börja tänka och läsa vår bok. Vår suveräna bok, eller hur Lotta? Och att här har jag verktyg för att verkligen kunna ändra mig. Så tusen tack för oss. Och välkomna till där vi kan signera boken om ni skulle vilja. Tack.